Nu har det äntligen blivit dags för det ni alla har väntat på. Min och Gugges sista ballett för den här sommaren. Havsörnens jakt. Mina damer och herrar, luta er tillbaka och njut. Nu kör vi. På en klippa med milsvid utsikt sitter en havsörn. Han breder ut sina vingar och svingar sig upp i skyn. Samtidigt på marken är en råtta ute och går. Den anar ingenting. Havsörnen får syn på råttan. Åh, vilket maskigt byte. Och störtar ner. Men råttan går obekymrat vidare. Havsörnen kommer närmare och närmare. Men då gör råttan plötsligt någonting väldigt oväntat. Åh, det stinker! Havsörnen är tvungen att släppa taget. Och flyger därifrån. Oj, min näsa! Råttan klarade sig helskinnad. Bra! Bra, Janko! Tackar! Tack så mycket! Tackar! Vilket drama! Oh, fantastiskt! Oh, jag klarade det där fallet! Oh, jättebra! Det var väldigt spännande, Gugge! Ja! Oj, oj, oj! Ja, mina damer och herrar, ni har sett havsörnens jakt!